God jul. Tack snälla tomten. Nästa. Ja, men hej Jocke. Ja, du var det snäll hela året. Jag var jättesnäll, jag lovar. Har du en julklapp här åt dig? Men, kapten Edström, när var det den riktiga tomten då? Ja, han fastnade ju ner i julbordet. Skinkan, tomten, varsågod. Var gott.